Bra spelat. Där var det tomt och fint och Ramstedt. Eller förlåt. Är det lugnt man tar det nu? Letar man efter någonting speciellt? Nordström och så Rönnqvist som sänker sin första trea. Det är ett jätteminus just nu för gästernas del. Och så ska Rönnqvist. Ja, nu är han igång. Adam Rönnqvist. Oj. Sorry, Carl. Det är anmärkningsvärt med tanke på att han har skjutit Rönnqvist, som sagt. Ni förstår vilken lirare. Helt bekymmerslös.